Och då är vi på sida 29. Du ska få en dag imorgon. Det var en liten gutt som gick och grät och var så lej. Han skulle tegna Babylon, men läraren han sa nej. Han ödla hela arken, han var tuff, söt och dum. Men så hörde han ett susam över Furukrona kom. Du ska få en dag i morgon som regn och ubrukt står, med blanka ark och färgstifter till. Och där kan du rätta upp att alla fejl ifrån i går, där får du det så gott i morgon kväll. Och om du inte grejer det och allt är lika trist, så ska du höra suse över Furua som sist. Du ska få en dag i morgon som regn och ubrukt står, med blanka ark och färger.